18 och klockan är 8:30 och jag sitter och laddar upp gårdagens vlogg på nytt igen. För jag hade råkat filma med vår adress, vilket kanske inte är så jättebra. Sånt där tänker inte jag på. Men det var några som kommenterade, så tack för att ni såg det så att jag kunde ändra det. Vi ska ju flytta härifrån, så det är ju inte någon större fara. Och om du skulle vara någon läskig människa utanför, då ringer man ju polisen. Men nu redigerar jag om den och lägger upp den på nytt helt enkelt. Vet du vad? Mamma måste ha frukost nu. Ska vi gå och ge lite frukost? Ja. Frukost då, Puffen? Ja! Vi börjar med först mot. Vad ska vi ha i? Lime, banan, hallon, mandelmjölk. Sojamjölk idag? Sojamjölk. Ja, då kör vi! Gissa vad vi ska göra nu! Tvätta! Livet som småförälder, det är liksom inte så himla varierande. Det sker i stort sett samma sak varje dag. Man måste tvätta en maskin varje dag. Man måste städa. Ungefär hela tiden varje dag. Och så måste man byta böller. Och så måste man gosa. Ja, det är underbart. Det är underbart att vara mammaledig. Det kanske inte låter så kul att liksom göra samma sak varje dag. Men jag älskar det. Jag tycker att det är så mysigt att vara hemma och bara pyssla och mysa med barnen. Och ja, det är bäst. Ja, det är bäst, det är bäst. Det är bäst. Nu måste mamma gå och tvätta. Ja. Ska vi... Oj! Kommer en tjej med högklackat här, eller? Oh my god. Is it Elsa? Kollar du på Elsa igen? Eller Frost, menar jag. Du är så fin! Du är så fin! Det är alltid fin, älskling. Ja, du är alltid fin. Det är Elsa. Får jag se när du går i skorna, då? Jaha. Då var det stökigt här inne igen då. Det var storstädat igår. Så fort går det. Det är bara städa igen då. Nu är klockan 9:50 och Lycka har precis somnat. Och det förstår jag att hon har gjort. För hon vaknade jättetidigt i morse. Båda tjejerna somnade igår i sina sängar. Sen så vaknade Lycka ungefär en timme efter vi hade somnat. Så då tog vi upp henne så fick hon somna mellan oss. För att hon inte skulle väcka Adelie. Och sen så vaknade hon runt så här 6:45 i morse och så vaknade Adelie runt 7 och så kom Adelie in och la sig mellan oss. Och så bara pussades vi och kramades och hade en jättemysig morgon. Och det är så mysigt att sova med dem i sängen, men det är ganska så trångt och man sover ju så dåligt. Så vi försöker liksom lägga dem i sina sängar just för att vi ska också få en ordentlig sömn. Det jag märker är att barnen också sover mycket bättre när de sover i sina sängar. Lycka till exempel, hon snurrar runt hela tiden när hon sover mellan oss. Men när hon sover i sin spjällsäng så sover hon mycket liksom längre stunder på natten innan hon kanske vaknar och vill ha nappen eller sådär. Så det funkar jättebra nu när de delar rum. Och varför vi valde att ställa in Lyckas spjällsäng i Adelies rum är för att vi har så himla trångt inne i vårt rum. Det gick bra när vi hade den lilla bedside-quippen, då fick vi plats. Men nu när hon skulle byta till den här stora spjällsängen så var det väldigt, väldigt trångt. Så vi tänkte så här, men vi testar, för att sovrummen ligger liksom precis runt hörnet från varandra. Så bara vi hör Lycka rulla runt så hör vi liksom det. Men ja, nu vaknade ju hon liksom i natt, så... Ja, vi får se. Jag är lite så här, ska vi ställa in spjälsängen hos oss ändå? Jag vill inte att hon ska väcka Adelie så att Adelie liksom får en störd sömn. Det är så himla svårt. Hade rummet varit längre ifrån vårat sovrum, då hade jag inte känt mig alls bekväm med att Lycka skulle sova liksom själv i en spjälsäng i ett annat rum. Men nu är det så pass nära så vi hör ju liksom varenda litet ljud. Ni ska få se hur nära det här. Här är deras sovrum. Och här är vårat, alltså här är vår säng, där är Lyckas säng. Så man hör ju varenda litet ljud. Hade det varit på en annan våning eller liksom längre bort i lägenheten, då hade jag inte känt mig
alltså bekväm. Då hade jag inte kunnat sova till exempel. Men ja, vi får se. Det kanske blir så att vi ställer den i vårt sovrum ändå. Så får det vara supertrångt. Jag vet inte. Alltså för mig handlar det inte om att Lycke ska lära sig sova själv. Utan det är mer att hon sover bra i sin spjälsäng. Och spjälsängen får plats i Adelis rum. Hur gör ni med era små bebisar? Sover de bättre i sin egen säng eller mellan er? I ett eget rum eller i ert rum? Jag är inte en sån där som liksom bestämt ska ha en viss regel. Utan jag kör lite på vad som funkar bäst för just det barnet. Adelie, hon sover ju mellan oss väldigt, väldigt, väldigt länge. Och sover bra mellan oss väldigt länge. Men Lycke, hon sover inte bra mellan oss. Hon bara snurrar runt. Så att då är det bättre att hon får ligga i sin säng. Men det är just det där om man ska flytta sängen till vårt rum istället. Ja, det är svårt. I alla fall, nu kör vi en liten städning. Sådär ja, nu vart det bättre. I alla fall säger vad vi ska göra då. Vi ska, även fast det regnar så ska vi ner till centrum. För jag ska köpa nagellack och typ lösögonfransar. Och lite smått och gott inför bröllopet. Så nu ska vi göra oss ordning och sen så drar vi. Yahoo! Mamma! Ja! Mamma, jag kan vara med! Hej! Hej, vill du vara med? Leker ni? Gullrumpor. Vill du sitta här? Jag ska bara diska så kommer jag sen. Okej. Okay. Mm. Alltså det är så gulligt när man ser dem leka tillsammans. Och det är så skönt nu för nu har jag liksom gått igenom hela Adelis rum. Varenda liten leksak. Och så har jag tagit bort allt som är för litet eller som kan gå av eller som Lycka kan få in i munnen. Så det är så här, det känns tryggt så kan hon leka lite så får man springa in dit då och då. Vad händer med sommaren? Är det inte augusti? Coffee cups and cigarettes laying around the room. I don't mind a little mess, just wanna stay with you. And we'll do anything that we want today. Won't be scared of falling down no more. So take me away. Man brukar säga, det finns inget dåligt väder, bara dåliga kläder, eller? McDonalds lunch ute i regnet? Ja. Ja. Det är mysigt. Jag tycker om regn. Så måste jag även inviga, eller så måste jag få passa på att använda min regnjacka som jag köpte i början av sommaren. Jag köpte gummistövlar också, men de glömde jag i bilen. Och Kristoffer åkte iväg till jobbet. Det funkar ändå. Ska jag mamma göra? Nej. Oj. Vänta då. Nej vänta, jag kommer alldeles blöt. Jo, mamma har inga galonisar på sig. Åh, oh, herregud. Åh, oh, jäklar. Oh. Adi, kolla mammas rumpa. Den är alldeles blöt. Kolla ner på Lycka då. Hon sitter där nere. Hej Lycka! Nu är vi hemma igen och
Alltså det känns som att jag har kissat på mig. Vi åkte ju i rutschkanan och jag tänkte att min regnrock skulle liksom vara på min stjärt. Men den gled upp sig alldeles... Alltså jag är alldeles dyngsur. Det ser ut som att jag kissar på mig. Så jag var tvungen att åka hem. Eller gå hem för jag frös som lilla stjärten. Vi har faktiskt en sån tröja, mamma. Och om ni undrar så köpte jag ingenting på H&M. Jag skulle köpa lösögonfransar och nagellack. Men jag var så osäker på vilka fransar jag skulle köpa och vilken färg på nagellacket jag skulle köpa. För jag vet inte vad som passar bäst i klänningen. Jag ska visa er färgen på klänningen som jag ska på lördag. Alltså gud vad man ser tråkig ut. Jag har inte orkat göra mig ordning på hela veckan och det är inte likt mig. Alltså, jag längtar tills på lördag när jag ska få snofsa till mig ordentligt. Men nu tänkte jag visa mig, nu tänkte jag visa er färgen på klänningen som jag ska ha på lördag. Men ni ska inte få se klänningen helt än. Okej, det här är färgen på klänningen. Och jag tycker att det är jättesvårt att veta vilket nagellack jag ska ha. Jag stod och velade mellan typ vitt, ljusgrått, lite nudefärgat eller svart. För accessoarerna som jag kommer att ha till, alltså skorna och väskan, kommer att vara svart. Så jag vet inte, vad tror ni blir snyggast? Det är svårt att säga. Vad tycker du? Jag tycker lila. Lila tycker jag, Addy. Men jag tänkte att ni får följa med imorgon när jag handlar lösögonfransar och nagellack helt enkelt. Nu är klockan 3 och båda tjejerna har somnat och jag tänker låta dem sova en liten stund för båda vaknade så tidigt idag. Nu ska jag dricka lite kaffe. Ja, de har vaknat då. Hur länge sov du? En kvart? En kvart bara? Du sover ingenting på dagarna? Va? Jag som tänkte passa på att köra dagens fråga, det kanske jag kan göra ändå. Det är fortsättningen på min vackra vardagsfråga. Det här angående barnens namn. Tyra har också skrivit, hade ni några andra namnförslag till Adelie och Lycke och vems förslag var det? Tycker det är så fina namn. Eran familj verkar så mysig, älskar verkligen er kanal. Tack så hemskt mycket Tyra, vad glada vi blir, eller hur? Ja! Så här var det. När vi väntade Adelie så visste vi inte att det var en flicka. Vi tog aldrig reda på det. Så vi hade ju ett pojk och ett flicknamn. Och Adelie var det jag som kom på. Eller egentligen så var det Adelin jag hittade. Men tog bort n-et så att det blev Adelie. Och direkt när jag sa det till Kristoffer, eller liksom när jag hittade det här namnet, så kändes det 100% rätt. Det kändes verkligen perfekt. Så det var ingen tvekan alls. Och killnamn fick Kristoffer välja. Jag tyckte om Sigge, men han valde namnet Colin. Så hade det blivit en liten pojke så skulle den lilla sonen heta Colin. Och när vi väntade den här lilla skruttan så visste vi inte till en början att det var en tjej. Förrän vid rutinultraljudet. Men vi hade bestämt namn innan ungefär. Skulle det blivit en pojke så skulle han heta Lorenz, och om det blev en flicka, Leone. Och de här två namnen kom jag på, men det kändes liksom inte 100%. Till en början så kändes det bra, men sen så när man började säga det lite mer så bara, nej men det känns inte bra, inte som den där känslan som nu hade med Adelie. Så då bestämdes för pojknamn, ett annat pojknamn, Louis, ett namn som jag har älskat länge. Och får vi ett tredje barn och den lilla bebisen blir en pojke, då ska han heta Louis. Vi är förälskade i det namnet. Och till flicknamn, då hade vi liksom helt plötsligt inget flicknamn. Och så fick vi reda på att det skulle bli en tjej. Då var det jättestressigt och konstigt. Och letade och ingenting kändes lika bra som när vi hittade Adelie. Då var det min mamma som kom på namnet Lycke. Och när hon sa det så kände både jag och Kristoffer att ja! Det ska hon heta. Lycke ska hon heta. Så gick det till när era namn kom till. Men jag vet att om det blir ett tredje barn, då kommer det bli en tjej. Vi vinner över pappa. Girl team. Girl power! Girl power. Så, då var det plötsligt middag. Vad tiden gick fort. Klockan är 18:30.
Och sen fick bärnor. Ja, det är någon slags av biffryber utan lök och skjuta den här såsen med såna här bönor som jag älskar. Men jag tror att jag får plocka ut en och en till Adelie så här. Alltså de här är så goda. Man har havssalt på och olja så liksom äter man. Man liksom så här. Mm, så gott. Hey, at least I'm breathing. I know. Nu är klockan snart 9 och de här två busungarna är fortfarande vaken. De sov ju bara en liten stund på eftermiddagen. Lyckas så var det typ en kvart och Adelie sov en halvtimme. Men tydligen så kan de inte sova. Vilket de brukar kunna göra. Det var inte så länge liksom de sov tycker jag. Men ja, det påverkades väl ändå då. Lycka är så pass övertrött så hon har skrikit i cirka 2 timmar. Så jag har försökt göra allting. Det syns ju inte att hon är arg och ledsen nu förstås då, då. Nej, bara en kamera framme så blir man ju glad. Men hon vägrar somna. Adelie vill inte heller gå och lägga sig. Fast hon ska upp tidigt imorgon och leka med alla barnen. Så ni två har skrikit. Ni har skrikit samtidigt så mamma har blivit helt svettig. Jag låtsas grina. Varför låtsas grina för? Är det för att Lycka grinar så vill du också grina? Ja. Jag vet inte varför jag har börjat med det. Mamma blir alldeles svettig. Och sen plus har du rivit ner hela sänghimmen. Och så kommer Kristoffer hem vid 11. Så jag får ingen avlastning heller. Så det har varit en kämpig kväll. Vad händer imorgon? Jo, vi ska träffa prästen inför dopet. Lyckas dop. Vi ska köpa det sista inför bröllopet. Vi ska podda. Vi ska spela in ett familj vecka för vecka avsnitt. Och vi ska packa barnens väskor, för de ska ju sova hos mormor på lördag. Så imorgon händer det väldigt mycket. Ja, men vi säger hej då här nu. För nu ska jag försöka få de här små liven i säng. Vi syns imorgon. Puss och kram. Och förresten, jag kom på, jag har haft huvudvärk hela dagen. Så bara, jo men smart Felicia, glasögonen kanske du ska sätta på dig. Bra att man kom på det när man ska sova. Ja, hej då! Hej då!